Kleopas hälsar och jag vill bara gratta Swedak för 1000 prenumeranter. Bra jobbat Swedak och fortsätt med det du håller på med. Du är en grym youtuber och ja, fortsätt med det du håller på med. Du är grym alltså. Så hörs vi när vi ses i nästa video. Hej då!